Välkomna till en ny video på vår kanal. Idag ska vi ha hamster på vår båt. Det här är nog den sista, en av de sista videorna vi kommer göra. För sen kommer vi få en egen YouTube-kanal. Prenumerera bara på min. Ja, så vi kör. Vi kan börja här där vi är nu. Här har vi en liten lampa. Du har axlar på dig. Där har vi ett fönster. Och där har vi ett till fönster. Här finns det kuddar, man kan mysa. Där finns det en liten brandsläckare. Nu går vi ut. Nice. Nu öppnas den. Juhu. Nu ska jag visa vad det finns här. Här finns det en sån här som höjer motorn väl? Mm. Och här finns en ratt. En ren och fin. Här kan sätta på den där, men nu ska jag slänga av den. Men, så. Och här sätter man på båten. Jag vill inte göra det nu. Då gör man här. Här är det lamporna. För er som är insatta på det här, så är det en gammarin som har 151 krafter. Och här så är det Yatch och Speed. De här. Så, och här har vi, den här kan också höja farten. Här finns det soffor. Och här finns stolar. Här finns en trappa. Nice, trappa mannen. Här kan man gå ut. Aj! Ja, det var vårt. Ett skier. Nej, det är inget jättegrej. Så här öppnar man den här. Jag vill bara öppna luckan här. Så. Kan ni sätta på er flytfästsäckarna? Tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera och likea. Ni behöver inte ens kolla på den här videon. Men ni kan kolla på de här bullarna. Oj, det är bra. Okej, det där var lite fel. Han gjorde lite fel. Men nu så tänker jag säga så här. Tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att lämna en like. Vi kommer sakna här. Ni behöver inte göra det. Men snart när vi har skaffat vår YouTube-kanal kommer jag ut med det på den här kanalen. Så missa inte det, så kommer jag säga vad de heter och så. Så ja. Ska vi säga aja? Aja! Aja! Barra, balla, gud!